Första biten här är liksom lite potensräkning med repetition som jag skrivit upp. jag tar den första 5 upp 3 gånger 5 upphöjt 9 kan man skriva som en enda 5 potens med vasen 5. Då 5 upp till 3 plus 9 Det går alltså ut på att man lägger ihop då exponenterna. Nästa då, om man x upp 2 dividerat med x upp till minus 5 så är det konsekvens att man, man Även om det är negativt därunder så gör man så då att man tar differensen och eftersom det är minus på minus så blir det då x2 till 2 plus 5, alltså x7. till 7. Mm. Sista exemplet det visar på när man tar höjer upp en exponent, alltså x3 till 3 och sen slutar man parentesen uppe till 2 det blir x6. till 6. Och sen x6 till 6 dividerat med x2 till 2 blir x4. till 4. Så här ser man, man drar av två från sexan där. Så det första, repetitionsgrejen. Vi pausar lite där och så suddar så Vad vi nu tittar på i nästa del är fortfarande potensräkning. Men vi vidgar så att vi även räknar med exponenter som inte är heltal. Till exempel en fjärdedel. Man brukar kalla det för rationella exponenter. Rage som man skriver tal i förhållande, liksom ett i förhållande till 4, en fjärdedel. Eh, med lite trick och sådär så kan man omvandla det till exempel 16 upp i en fjärdedel som roten ur 16 upp i en halv. Och så bryter man ner det så. va. Och då är det så att 16 upp i en halv är samma sak som roten ur 16 som är 4. Och då kan man konstatera att om man måste 16 upp i en fjärdedel det blir väl lika med roten ur 4 som är lika med 2. Där till höger, 2 upp till 4 är lika med 16. Så. Den där nere, det var meningen då i uppgiften i boken att man ska lösa det utan miniräknare. Och så, där. så vi ska försöka träna på att hitta smarta liksom, lösningar där. 9 upp till 3, halva kan man skriva om som 9 upp till upphöjt till 3. Och 9 upphöjt till en halv blir samma, samma sak som roten i 9. Så då blir det 3 upp till 3 och det är lika med 27. Eh, så det var liksom eh, andra liksom, lösningspaketet. Hoppas ljudet går fram nu för jag spelar in direkt där. Okej, okay. hej. Paus. Ta ett par andetag inför nästa del. Eh, nästa, vi tittar på den till vänster först. Den är tänkt att man ska lösa ut av x upp till 3 är lika med 27, alltså en ekvation. Då kan vi tänka att vi höjer upp bägge leden i en tredjedel. För att... Potensregeln är ju så att man multiplicerar tre exponenter med det inre exponenten, alltså 3 gånger en tredjedel och de tar ut varandra precis så det blir 1. Och skriver om 27 upp till en tredjedel som tredje roten i 27 och det blir x lika med 3. Kolla igen! Så långt, Frida följd. När ni är högra, där måste man använda min räknare. Eh, XPT3 lika med 7. Vi kan ha lite minnet än 2PT3. 8 blir 2 3 lika med 8. Så det borde vara något som är lite mindre än 2. Eh, XPT3 upp, upp till en tredjedel. Eller lika med 7 upp i en tredjedel. Gör samma sak på bägge sidor. Eh, på räknaren är då metoden som. Att man tar sjuan och sen har man någonting som ser ut som ett tak, sitter till, lite grann till höger på räknaren. Sen parentes, ett divisionstecken och tre och slutparentesen parentesen och sen enter. Och det borde då blinka fram 1,913 och sen några decimaler till, men vi kan stanna där. Det var väl det hela. Nu ska jag bara visa vad jag ska räkna också. Jag fyller på med de här första D-uppgifterna, 42, Ungefär som varannan där. Det är viktigt för att försöka belysa att det inte är kvantiteten där. Så jag märker att det är snarare är att försöka hitta någon slags jämnt flöde och vara lite noggrann med uppgifterna istället. Då kan jag kan tycka att du räknar varannan i så fall, är bättre. Jag som verkar också på provbedömning och så där. Jag är liksom, jag vill jag att, att det är ordentligt redovisat vad man gör för någonting. Att det är det som är väsentligt. faktiskt. Inte att uh, skriva så många svar som möjligt. Så att jag sätter stopp där. Så eventuellt Jag ligger lite snudd på kommande här. Nu ska vi se hur filmen blev.